fixar du nu, Anna? Ja, det har ju gått åt lite produkter i helgen så jag frontar lite innan vi får leverans igen. Ja, men vad härligt. Du, jag är lite nyfiken på hur du tar hand om din hud. Ja, det gör jag ju. Och jag kör en deep skin rutin så att jag har en bra rengöring. Jag har ansiktsvatten, jag har olja och jag har kräm. Och på vintern använder jag även en balm så jag kör alla stegen. Vilka typer är det du använder? Är det moist eller more eller vad tänker du? Ja, jag har ju testat lite både och. Men just nu så har clearing funkat väldigt bra. Samt att jag lägger till så att jag har oljan. More oljan. Och sen så kör jag även balmen gentle. Och så har jag neroli som freshener. De kör jag. Det är en bra grund för make-upen och sådär också. Mm, det sitter väldigt bra när man har en återfuktad hud. Ja, men härligt. Tack för tipsen!